Mattias, du, nu har, du, har vi genomfört första dagen av Gastronomiskt Forum här i Nyköping. Vad är dina intryck efter första dagen? Jag tycker att det har varit spännande och inspirerande faktiskt. Jag, visste inte, jag har aldrig varit med om så här open space tidigare och tyckte att det var eh, ganska spännande innan det skulle börja för vi visste inte riktigt hur det skulle funka. Eh, har varit med om tre väldigt spännande samtal där jag både själv har känt att jag har eh, kanske kunnat säga något intressant själv till andra men framförallt har jag fått lyssna på väldigt många intressanta människor. Så du tycker att du går härifrån den här dagen ganska fullproppad med intryck då eller hur känner du? Liksom? Är du inspirerad? Är du trött eller hur känns det? Alltså att sitta i möten en hel dag gör att man blir ganska trött i huvudet men eh, jag tycker att det har varit inspirerande måste jag säga. Det har överträffat mina förväntningar. Du, vilket ämne är det som du känner, det här liksom har tangerat någonting som jag riktigt känner Det här är angeläget av de här tre samtalen du varit med i? Jag tycker väl egentligen att ja, det var två samtal som jag tyckte kanske var mest spännande och det ena handlade om hur skapar vi bäst eller hur, hur kan vi skapa eh, svensk mat i världsklass? Eh, där tyckte jag det fanns väldigt många spännande ingångar och sen så var det ett, ett samtal som också var in, in, inspirerande det handlade om, hur, hur, alltså om lite mer logistik hur kan man skapa större närhet mellan eh, producent och eh, användare? Eh, som, det var också spännande men var, alla tre samtalen var egentligen intressanta. Har du, du har fått med dig något eh, nytt från den här första dagen? Ja, Det har väckt en del frågor in, i, hos mig. själv. Och, eh, jag tror att eh, En av de kanske mest spännande sakerna faktiskt för mig var att vi kom fram till eh, i ett resonemang att en sak som skulle kunna vara väldigt viktigt var just att det finns ett behov av att... Eh, egentligen titta på svenska råvaror eh, ute i de olika regionerna. Vad finns det egentligen för någonting utifrån både ett historiskt perspektiv men kanske också vetenskapligt belägga vad, eh, hur saker och ting växer, vad, hur det smakar så att man på något vis utifrån en mer vetenskaplig plattform kan klä det med eh, känslor och ord och sälja det så att säga. Att det är svårt att säga eh, ja. Kom till Gotland, vi har världens godaste palsternacka och säger man ja men är den verkligen godast där? är ja, den kanske är inte lika god på Öland. Och det är intressanta är egentligen inte om den är godare där eller inte. Det att vad har den för egenskaper, vad har den för, vad har den för smak och för karaktär? Och sen kan ju var och en välja vad man vill. Men vi har ganska lite eh, dokumenterat vetenskapligt vad är svensk mat och svenska råvaror? Det där låter ju otroligt spännande. Det är ju ja. liksom en, verkligen en resa som handlar om att borra i de olika regionala råvarorna ja. och försöka få mer eh, kött på benen kan man väl ja. säga då. då. Ja. Ja. Nej, vi, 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 vi nämnde väl det bara som att det var kul om man kanske från, eller vi fick ju den frågan på mötet, vad, kan, vad skulle man kunna göra från staten? Och jag tror att statens, om man, Vad, vi, vad vore väldigt roligt och nyttigt är om man skulle kunna skapa någon form av en svensk gastronomisk Ja, men, eh, akademi i en ny form där man avsätter både pengar och resurser till forskare och egentligen människor, som all den kunskap som finns idag och samlar ihop den men jobbar riktat just på att dokumentera vårt arv, vilka vi är, vad vi har, vad vi står idag och vad kan vi göra med allt det utifrån den kunskapen. Det ut som, det här fick jag, det måste jag nog åka hem och fundera över. Det var spännande tankar som jag tror, det måste jag smälta. Men en sak som jag tänker nu på Mattias, nu står vi inför middag kväll och sen framförallt en prisutdelning för Gastronomiska matverk där du ska ha prisutdelare. Vad känner du inför det? Ja, det, det ska bli kul. Det känns roligt att få... få jag vet att det är många, spända, eh, ja, men många många som har tävlat som tycker det är väldigt spännande. Och, och, eh, mot bakgrund av att vi fick se så många trevliga eh, bidrag, som har väldigt hög nivå på, på bidragen, så känns det kul att vi ska få kora ettan, tvåan, trean i Sverige som har gjort de bästa produkterna. Hoppas att de kommer att bli väldigt glada över att de blir det. Och vi hoppas att de människorna bakom produkterna och produkterna ska få ett eh, Ja, men en, en riktigt bra start och kunna bli livskraftiga innovationsprodukter. Tack Mattias för att du tog dig tid. Då hoppas vi att du får en bra middag och en bra dag imorgon på Gastronoms forum i Nyköping. Tack för det.